Jag ska se om det här kan förenklas sådär. Jag har alltså 1 delat med 5 gånger 5 gånger 5 gånger 5. Det här som finns där nere, det kan skrivas som 5 upphöjt till 4. Sen använder jag potenslagarna som säger det att 1 genom en bas upphöjt till en exponent är detsamma som det här, den här basen upphöjt till minus exponenten. Alltså det här är detsamma som 5 upphöjt till minus 4. Så det här är korrekt. Förenklat. Så. Sedan i det då ska vi titta på vad det här är. 2 multiplicerat med 2 upphöjt till 5. Det här är detsamma som att skriva 2 upphöjt till 1 multiplicerat med 2 upphöjt till 5. Då kan jag använda den här potenslagen som säger att det här är detsamma som 2 upphöjt till 6. Sådär. Och frågan är då 2 upphöjt till 6. Har jag förenklat det när jag kommit dit? Nja, det är ju faktiskt så här att 4. Vi kan titta på 4 här. 4 upphöjt till 5. 4, det kan skrivas som 2 gånger 2. Alltså 2 upphöjt till 2 inom parentes upphöjt till 5. Och det här kan jag använda mig av potenslagarna. De här potenslagarna. 2 upphöjt till 2 upphöjt till 5. Då kan jag multiplicera de här med varandra. Alltså det här är 2 upphöjt till 10. Nej. Alltså det här 2 gånger 2 upphöjt till 5 som är lika med 2 upphöjt till 6 är inte lika med 4 upphöjt till 5. Så den här är felaktig. Förenklad. Sådär.